Ja. Vi står just nu i Bromsten. Och bevittnar just nu en enorm bosättning som finns här nere. Den här bosättningen har funnits här under en ganska lång tid och har växt rejält de senaste månaderna. Jag skulle vilja visa lite hur det ser ut här. Det här är alltså en del av de gamla militärlängorna som finns här nere som just nu rivs. Och det är alltså ett antal skrotbilar som står placerade här. Vi har till exempel stulna, slaktade bilar som står innanför gallret här. Tjena grabbar! Bor ni här eller? Vad säger du? Jag har en liten live-utsändning här. Vill ni vara med här? Här hittar vi några förbipasserande. Ja, fantastiskt. Vi har 42 tittare här just nu. Grabbar, bor ni här i området eller? Nej, ja, i området där borta. Berätta lite om det här som... vi vet ju att den här militärlängan, den har ju stått här under en längre tid. Ja. Och Stockholms stad har ju bevisligen bestämt sig för att riva den nu. Ja. Vad är det som har... berätta lite hur det har blivit här de senaste månaderna. Ja, jag kan säga senaste åren. Det var ju ett par verksamheter här. Det var en mekaniker och så var det någon snickare som höll till här. Ja. Och när det här var bestämt att det skulle rivas så de flyttade ut. Då började de flytta in massa nytt folk. Ja. Och när det var bestämt att det här skulle rivas på riktigt, då började de flytta ut hit istället. Så nu har de byggt läger här runt omkring. Så nu är det lite tält här och var och husvagnar och... ja, lite allt möjligt smått och gott. Ja. Det har blivit ett litet eget samhälle här. Ja. Riktigt ja, utanförskap. Och du som bor här i området, har ni problem med att det liksom springer massa människor här in i bostäderna? Eller är det lugnt i övrigt för er som bor här? Nej. Du kanske inte bor tillräckligt nära, eller? Det springs en hel del runt om i områdena. Ja. Ja. Det gör det. Ja. Och har ni pratat någonting med Stockholms stad? Och... jag har ringt. Och vad säger de? Ett halvår sedan. De sa att de inte hade några resurser att kolla. Skämtar du med mig? Så att, du menar att det har blivit en skrotgård här med stulna bilar och mopeder och all sköns bråte som Stockholm inte bryr sig om? Ja, stämmer. Hej! Vi har en krankille här som är och river lite. Vi kör en livesändning här just nu på Facebook. Och vi dokumenterar det faktum att Stockholms stad inte röjer upp de här bosättningarna här. Känner du till någonting om det, eller? Det är därför vi är här. Ja, just det. Men ska ni också röja den här bosättningen här, eller? Inte vad jag vet. Nej, precis. Vill du vara med på film, eller? Nej. Nej, okej. Okay. Ja, som sagt. Det finns ju lite verksamhet här. Stockholms stad har ju beslutat att det ska rivas. Men killarna från rivfirman, de har inte så mycket med själva bosättningen här, utan de jobbar bara med själva rivningen. Så att... vi är mest intresserade av det bosättningen här. Har ni haft problem förresten med de här personerna som uppehåller sig här utanför avspärrningarna? Nej. Det låter bra. Ingen stulen diesel eller någonting sånt? Nej, det är bra. Det låter bra. Grabbarna här har inte haft några problem. Det tackar vi för. Vi ska titta lite närmare på hur det ser ut i övrigt här då. Det här är alltså Stockholms stads mark. Man bedömer här alltså att det inte finns resurser att städa upp det här. Här är det alltså ett full belamring av bråte och skräp som står här. Det finns inga registreringsnummer på några skyltar eller på några vagnar här. Det verkar inte vara någon här just för tillfället, men däremot så går det många boende här fram och tillbaka. Jag såg andra personer som var ute och gick med hundar och så vidare. Så Bromstensborna. Här har vi ett antal slaktade mopeder. Elkablar. Reservdelar till diverse mopeder som är här. Det här
här är alltså Stockholms stad, inga resurser att ta reda på. Utan det får alltså vara kvar här. Vi tar oss vidare här i området och ser hur det ser ut. Och för att ni ska veta ungefär var vi befinner oss någonstans, så har vi alltså Bankhus 90 där borta. Vägen till Solvalla går där. Där borta ligger Solvalla. Här är Bromsten. Och det här ligger ju naturligtvis ett litet hack från Järfälla. Men det här är en så pass omfattande bosättning så det kan inte uteslutas att de personerna som uppehåller sig här även uppehåller sig i Järfälla på dagtid då. Vi kommer nu fram till huvudanläggningen här. Där vi har lite bilar och bråte som står här. Jag låter... Har ett antal cyklar som står här. Cykelvagnar. Bråte, prylar. Gastuber. Olika typer av bebyggelse här. Vi ska se om vi kan ta oss runt här på något sätt och se hur det ser ut från baksidan. Lite svårt att ta sig igenom där. Vi gör så här, vi går runt här ett tag. Det är mer eller mindre sumpmark här så det är lite svårt att ta sig runt här i området. Men vi ska gå på, ska se om vi kan ta oss över på andra sidan här. Ja, jag befinner mig alltså i Bromsten där det just nu rivs och grejas. Det har uppehållit sig ett antal ljusskygga individer här i området. Och de verkar inte ha gett sig av frivilligt. Det kan mycket väl vara så att en del av de här individerna... Nu ska vi se. Om det blir blött här så... Så, vi tog oss igenom. Det kan alltså mycket väl vara så att en del av de här personerna som har flyttat hit tidigare huserade borta vid... campingen vid Solvalla som revs för ett tag sedan, men nu är det folk här i alla fall. Ska vi se. Där är alltså... Jag pratade med några boende som passerade här nyligen. Och det är alltså... Här är någon som har dragit en egen elkabel. Det är alltså... Stockholms stads mark. Man har klagat till Stockholms stad. Stockholms stad har påstått att man inte har resurser att röja det här. Det var ett halvår sedan man fick anmärkningar från boende området att det börjar se ut förjävligt här. Men man har fortfarande inte velat röja. Vi ser ju här att det är stigar här, så det är folk som springer här hela tiden och grejer. Ja, titta, här har vi mer kablar som går. Här har vi någon form av trefaskabel som ligger på marken här. Det blir lite ad hoc-filmning här. Vi ska se vad den där
kabeln tar vägen någonstans. Vi kommer inte så mycket närmare här. Det är mycket ris där just nu. Svårt att komma in där. Men som avslutning så kan vi ju ta reda på var den här elkabeln tar vägen någonstans. Här har vi en elkabel som tar sig iväg. Vi befinner oss alltså just nu vid avfarten till Bromsten. Där vi har tittat på bosättningarna. Och där vi har hittat ett antal elkablar. Den förra elkabeln som vi tittade på, den var nog urkopplad faktiskt. Jaha, ser man på. Här har man då gjort en egen inkoppling i elinstallationen här. Och ja, som ni ser så den här kabeln här, den tar sig alltså vidare bort till det där läget där borta. Och här har man då valt att koppla in sig för att stjäla ström. Nu tror jag inte att den här inkopplingen är aktiv just nu med tanke på att vi inte har någon belysning. Men det verkar som att även på kvällstid så kan ni göra en polisanmälan på det där. Ska se om vi har ett nummer på den här lyktstolpen också. Nej, någon nummer verkar inte finnas, men ni ser ju att det är avfarten här precis vid Bromsten. Som sagt, stor bosättning i Bromsten, stulen el från lokala lyktstolpen. Ja, titta, där har man till och med, jag hittar någonting till här. Här har man kopplat. Här ligger någon gammal eldosa här. Som man har försörjt sig med el. Det här är alltså Stockholms stad. Tycker inte att det finns några resurser på att ta hand om det här. Utan det här låter man vara. Och jag rekommenderar dig att göra en anmälan om det här. Så att Stockholms stad blir varse om vad som händer och sker här ute i Bromsten.